Hej allihopa och välkomna till en ny video. Jag ska bara stänga dörren lite. Det här kommer vara en trollerivideo. Så vi kör. Och jag kommer göra många små videos. 2 minuter kanske. Och det jag visar ett trolleritrick. Och ett, inte. Och hemligheten i dem. Så det första ni behöver är en penna. Ett lite papper och ett mynt. Så, då är det första vi gör att vi lägger myntet i pappret, så. Så viker vi det, som ni kanske ser. Då viker vi det så. Som ni ser, så är det vikt. Oj, jag tappade myntet. Det åkte ut. Sen kör vi att vi viker det så här. Så. Då är det vikt så. Och så viker vi det så. Så. Då kan man helt enkelt kanske trolla bort myntet genom att... vänta, sorry. Jag kan inte riva bort pappret, men... Så, helt borta. Och det är mycket enkelt. Ska vi hämta ett nytt papper? Då ska jag visa. Vi börjar med att lägga det i pappret, så... Så viker man en gång emot sig. Och sen resten av de gångerna så viker man ifrån sig. Alltså, oj, jag tappade mig det igen. Man viker, alltså det är mycket enkelt. Man viker, oj, man viker det helt enkelt så, och så viker man det helt enkelt. Så. Shit. Då ska det vara så svårt. Så. Så man väcker så. Och då tror de bara, de tänker inte på att det är en lucka där. Så helt enkelt, så när man håller så här, bara om ni ser att det inte är något, så kan man släppa lite. Och då åker automatiskt myntet ut. Och då är det bara och det är hos andra. Så. Då trycker jag. Så hoppas ni gillar den här videon. Jag glömde använda pennan, men fine. Vi kör! Hoppas ni gillar videon. Likea, kommentera och prenumerera. Och kommentera och prenumerera. Ifall ni inte redan gör det, så ses vi i nästa video. Hejdå!